Ja, så han ser ut, har den sista drinken idag förstår jag. Jag har röpan någon karma. Vad sa du nu? Vad sa du? Jag har röpan någon karma. Ja, vad är idag imorgon? Ja. Du dricker Prips idag, Prips blå ja. Grad. I får viske till Prips blå ja, det var inte bra. Ja, jag lovde att bringa kaffe hemma. Ja, det var sjukt. Det var fan inte mycket av det. Jag har köpt. Nej. Ja, det var whisky. Har du whisky? Nej, sant? Nej. Vad säger? Vad har du för sig? Vad säger? Dover. Vad är det för någonting? Vad är det för någonting? Det är vodka. Jaha, den är lika bra den, vet du. Ja. Hur många vodka dricker du om dagen, Hasse? Hur många vodka klarar du att dricka på en dag? Ja, du är där och kapp i hela flaskan. Det är förgård här på Stendö. Ja, det är inte bra det. Jag har inte bra det. Ja, det är inte bra en riktig vodka nu. Det är en påskevodka. Påsk. Ja, påskvodka. Är det en påskvodka? Ja, visst fan, det är påskvodka. Ja, det blir fint, så du. Kan du hälsa till dina fans, Hasse? Ja. Folk tycker om när du dricker. Folk älskar det, vet du. Hasse på dem och dricker. Men sen har du dricker med det här. Ja, det är en sorglig fan, det. Det var jävla det. Det var en stor hem. Ja. Ja, men Bertens frit, you know, ja. Jag köpte 96% idag, då var den norske. Alltså, 96% för luftmaus. Har du fått ny fisk idag? Ja, nu har jag fått en stor vete och en rå. Jag såg det, får se. Ta en käft, ta en bit då. Nej. Ja, han är levande ju, vad fan. Ja, han är i Kökviga. Ja, fan, han är i Kökviga. Ja. Fiskar du med händerna eller? Ja. Så du har polisen tagit det på senare tid? Nej, inte nu på 3 veckor. På 3 veckor, ja. Men var ja, det är så jävla skulle tömma ut ur honom, men han har varit med tom. Jaha, vad tog med? Skulle du tömma ut på dig? Ja, den tömde över dem istället. Så du spiser smörgås med plast på idag, alltså? Ja. Med plast på? Va fan, du måste ha plasten, jo. Va? Tar du plast med plast då? Tar plast i munnen? Va, drack du whisky, jo, alltså? Nej, jag tänkte du skulle komma och bli på whisky. Ja, det får jag, alltså. Den hunden du hade på Palmviken, den hunden, har du tagit den med hem? Ja, det har appallat lite, så har jag hög pris här. Kör du motorcykel idag? Ja, jag har kört motorcykel. Vad fan är det? Du kör motorcykel? Det var som fan. Är det inte kallt att köra motorcykel? Per Whisky. Jag ska gå in ut och röka. Okej, alltså. Lycka till då. Lycka till då. Lycka till, alltså. Ja, du är mig så dålig i ögat. Ja. Ah, vad har du där? Aha, du har vin alltså. Aha. Vin alltså. Ja, en sån styggubbe ska du ha. Styggubbe? Vem är det? Har polisen blivit så törstig att de måste gälla öl lite? Ja, det tar ju. Jag hade jag ute över dem. Jo, det var jag. Ja, nu måste jag gå och få kaffe. Jag är inne här. Basket tjänar jag. Är det många finare då? Inbandy och grejer. Är det fina tjejer? Ja, får ni med? Ja, det får bli med en dag, ja. Hur gammal är tjejen med yngst då? Vad heter hon? Dick. Det är han. Och detta för fan automat har jag uppfunnit. Han såg skum ut. Vad sa du? Kanske säger det. Nej, svarskallen han. Han såg snäll ut han där. Tyvärr måste jag nog säga att det tror jag inte. Men det är nog, har nog gått i graven. Han såg snäll ut alltså. Christer Bäckman tränade ett tag själv i klubbens lag.